Hej allihopa, välkomna till den här presentationen, panelen, eller panelen är bara mig, presentationen om Kashmir, konflikt, kolonialitet och feministisk solidaritet. Jag heter Emma Brännlund, jag jobbar som lektor vid University of West of England i Bristol. Och jag har arbetat med Kashmir i lite mer än 10-11 år nu skulle jag säga. Så jag har forskat om Kashmir, jag har gjort med, jag skrev min doktorsavhandling vid universitetet i Galway på Irland om kvinnor i Kashmir aktivism och om hur kvinnors erfarenhet av säkerhet, konflikt, ockupation i Kashmir och hur de påverkade kvinnornas möjlighet att engagera sig i olika former av aktivism, mänskliga rättigheter, barn, sociala frågor, journalism och så vidare. Så den här panelen har jag organiserat tillsammans med Nordic Kashmir Organization och vi vill, och syftet med den är att vi vill få ihop en, skapa en dialog och om inte bara kvinnors situation i Kashmir, men utan de större frågorna som påverkar Kashmir, så Indiens pågående långtida ockupation av området, både delen som är ockuperad av Indien, men även av för det sammanhang där människorna som bor i den pakistanska delen av Kashmir och vad det är, deras mål och deras aspirationer också tas i fråga i den här diskussionen. Och framförallt vill vi fundera på hur man kan skapa solidaritet mellan frågan om Kashmir, Palestina, Kurdistan men och andra frihetsrörelser i delar av världen. Vad vi ska göra idag, eller vad jag ska göra idag, är att jag ska ge lite sammanhang, ett historiskt sammanhang om situationen i Kashmir och som leder fram till vad som har hänt bara de senaste månaderna. Ni kanske såg att det var ganska mycket om Kashmir i media ett tag i augusti-september. Nu har det dött ner lite grann igen på grund av att den nya situationen har normaliserats. Men samtidigt så pågår såklart förtrycket där fortfarande, trots att media har tittat på ett annat håll. Och sen ska vi kolla lite grann på hur olika förhållanden liksom kring heteronormalitet, homonationalism används för att hålla igång förtrycket och ockupationen av Kashmir. Jag tycker det är viktigt att även om jag som är som europé, som svensk, svensk som bor inte i Sverige utan Storbritannien, är väldigt viktigt för mig att tänka på det här med hur vi kan arbeta med en situation, ett folk, ett land i en annan del av världen. Vem kan prata om de människorna och deras människosituation? Vem kan prata för dem? Och det är jätteviktiga frågor just att att ställa. Och det är tråkigt det här att jag bara jag som pratar idag. Utan jag skulle jättegärna vilja ha fler kashmiriska röster. Men vad vi gjort istället är att vi ska visa en video där vi olika kashmirier i Indien och från USA och i andra delar av världen som pratar också om situationen. Och jag ska på slutet ska också prata lite grann om olika internationella solidaritetsnätverk har byggts upp mellan forskare, akademiker, aktivister i Indien, i Kashmir, i England, USA och Sverige och hur vi kan skapa de här internationella solidaritetssammanhangen. Så först bara lite snabbt lite historia. Så Kashmir har varit
fram till när Indien och Pakistan blev självständiga 1947 så var Indien inte en, eller förlåt, var Kashmir, Jammu och Kashmir var inte en del av brittiska imperiet, utan Jammu och Kashmir var en delvis självständig stat som var styrd av en maharaja, av en furste kan man säga. Så majoriteten av befolkningen i Jammu och Kashmir var muslimer, men fursten och furstendömet, kungafamiljen var hinduer. Så vi ser att Jammu och Kashmir är den norra delen av Sydasien. Och redan under tiden när maharajan styrde Kashmir så pågick det en frihetsrörelse. Så den kashmiriska befolkningen levde under stort förtryck under en despotisk regim som när det inte fanns inga politiska rättigheter, huvuddelen av befolkningen levde under stor fattigdom. Större delen av befolkningen hade inte tillgång till någon utbildning och hade inte möjlighet att lära sig läsa och skriva. Så kashmirierna redan under sent 1800-tal, men framförallt under tidigt 1900-tal, började organisera sig för att göra sig fria från fursten, från maharajan. Man kan säga att en av de första revolterna som skedde var 1865-1931, då det var stora massprotester i Kashmir. Men sen när Indien och Pakistan blev självständiga och det var stora diskussioner som pågick mellan de olika ledarna och olika partierna, så gav de olika furstendömena i större brittiska Indien, de gavs möjlighet att till viss del välja om de skulle bli del av Pakistan eller Indien. Och maharajan i Kashmir, av Kashmir och Jammu och Kashmir, han ville behålla makten, han ville behålla Jammu och Kashmir som ett självständigt land inom mellan Indien och Pakistan. Men jag ska inte gå in i djupet, men det var en del historiska händelser som skedde, och det slutade med att i oktober 1947 så skrev maharajan på ett avtal där han gav makten, större delen av makten av sin del till Indien. Så det här, men en del av det här avtalet var att det skulle vara så fort som situationen då, för det hade varit lite stridigheter mellan Indien och Pakistan just mellan augusti och oktober 1947. Men så idén var att när det här lugnade ner sig, att det skulle bli en omröstning så att kashmirierna själva skulle få välja om de ville vara del av Indien, Pakistan eller självständiga. Och det utlovades på sent 1940-tal, och fortfarande idag så har inte den här omröstningen, folkomröstningen, fått vara. Från kashmiriers synpunkt så har de aldrig blivit tillfrågade vilket land de tillhör nu. Så vi kan se hur den större regionen av Jammu och Kashmir delades efter första kriget 1949 mellan Indien och Pakistan. Och i 1972 efter Bangladesh frigörelsekrig så har det här som gränsen då, som en kontrolllinjen som cementerats. Och det här är fortfarande då en kontrolllinje mellan länderna idag. Men sen 1987 så fick frihetsrörelsen i Kashmir ny energi, nytt liv. Och då startades den nuvarande frihetskampen som har pågått sedan slutet på 1980-talet. Så tusentals kashmirier, tiotusentals kashmirier gick på gatorna och protesterade mot Indiens ockupation. Men även och många som tog upp vapen och startade en militant rörelse också.
Så det pågick både kan man säga, en populistisk rörelse, men även ett militant, militant krig. Men den här rörelsen möttes av stor militärt motstånd av Indien. Och Indien skickade mer än 500 000 trupper till Indien. Nu pratar vi framförallt då om den indiska delen av Jammu och Kashmir och framförallt om Kashmirdalen som är där uppe på den kartan. Så det är det som liksom, jag kan säga, det är liksom en väldigt snabbt och ganska rough historiebeskrivning av vad som har skett. Men sen 1989 så har Kashmir varit extremt militariserat, som jag sa, mer än 500 000 trupper. Det man tror att mellan 70 000 och 80 000 människor har dödats av militären. Militären har använt speciella drakoniska lagar som ger militären rätt att skjuta utan misstanke. Militären kan häkta någon utan misstanke bara. Så många människor har torterats, försvunnit och dödats i fängelser. Så människorättssituationen i indiska Jammu och Kashmir, framförallt Kashmirdalen, har varit otroligt dålig de senaste 30 åren. Men sen, även om ni såg nyheterna vad som hände nu bara senaste månaderna, så en del av, man kan säga, den tidigare historien att för att kunna ge kashmirierna någon känsla av självständighet eller egen känsla av egen styre, så hade Jammu och Kashmir från 1940-talet en egen konstitution, eget parlament och en egen och en speciella lagar som artikel 370 och 35a i indiska konstitutionen som gav kashmirierna rätt att bara kashmirier kunde äga mark eller hus i Kashmir. Om man kommer från en annan del av Indien så kan man inte köpa eller äga mark. Men även om de hade en egen parlament, en egen konstitution, så var den fortfarande väldigt, väldigt begränsad i vad liksom det här självstyret innebar. Och så att politiska partier, politiska ledare kunde bara arbeta så länge de liksom var på samma linje som regeringen i New Delhi. Så det var väldigt, väldigt begränsat autonomt självstyre. Men så då nu i augusti så avskaffade helt plötsligt indiska regeringen artikel 370 och artikel 35a. Samtidigt som de gjorde det så stängde de av allt internet, alla telefonlinjer och utförde totalt utegångsförbud. Både mobilt internet och bredband, både liksom fasta telefonnätet och mobiltelefonnät, allt var nere i mer än en månad. Och fortfarande nu så är det delvis uppe, men i vissa delar, men det är väldigt ganska dåligt. Ja, det är ganska osäkert, så internet kommer tillbaka. Och det var utegångsförbud, så folk kunde inte gå. Att inte kunde gå till jobbet, handla mat, skolor, universitet, sjukhus stängdes. Ingen tillgång till bussar eller transporter, ambulanser, ingenting. Så det var liksom, satte hela staten med 8 miljoner människor liksom i en situation av total ockupation och resultat liksom mörkläggning av allting, både politiskt, socialt, kulturellt liv. Så det är liksom den kontexten som jag vill prata om idag lite grann, om vilka berättelser eller vilka diskurser som cirkulerar i det här nya
Vilket är en fortsättning på en historisk ockupation, men det samtidigt är liksom en nytt liksom vad ska man säga, ett nytt steg i det här, i den hur Kashmir har ockuperats och liksom först in i den indiska federationen. Så och liksom det här sker liksom inte bara på liksom, det sker liksom på alla plan. Så är det både nu, det här är en nyhets framsida på en tidning från förra veckan, från en av de största tidningarna i Kashmir. Det kan inte se så bra, men det här är liksom en annons från Government of Jammu and Kashmir, så den lokala regeringen. Och liksom säger liksom att vi har, den här mörkläggningen, det här utgångsförbudet gjordes för att skydda kashmirierna från militanter. För det här var då liksom Indiens internationella och också nationella liksom, linje att man behövde avskaffa artikel 170 på grund av att Kashmir skulle behöva utvecklas på samma sätt som andra delar av Indien, trots att Kashmir faktiskt hade både högre ekonomisk utveckling och hade generellt högre medellivslängd, högre utbildningsnivå, högre läskunnighet än med andra stater i Indien. Men man sa att för att nu ska man avskaffa artikel 170 så att man ska kunna investera, liksom bygga, starta företag och på det sättet skapa utveckling i Kashmir. Också, samtidigt också då för att begränsa, stoppa militanter. Så här liksom nu så säger regeringen att sluta stödja militanterna. Vi våra liksom Kashmirernas vilja ska inte ta sig över av militanternas agenda, utan istället måste ni stödja regeringen. Liksom livet ska återgå som vanligt, så sluta protestera. Så det är liksom också liksom ett propagandakrig som pågår inom staten. Det är liksom där regeringen arbetar väldigt hårt för att få sin linje att dominera. Så vi ska bara visa ett litet klipp om du har den där. Ja, men jag ska bara hävda, det är regeringen menar, det är inte regeringen, det är direct rule från Indien, det är governor rule. Så det är ingen demokrati. Så alla tre stycken chief minister, de är i fängelse. Mm-hmm. Så de är från, de har alltid säger det är Kashmir tillhör Indien. Även de tre chief minister, alla riksdagsmedlemmar, alla är i fängelse. Mm. Inte bara som vill ha fri Kashmir. Precis, ja, det glömde jag säga. Så samtidigt som de liksom stänger ner hela staten liksom rent med logistiskt och genom kommunikationer, så arresterades både politiker som satt i den kashmiriska regeringen, som har tidigare haft väldigt nära samarbete med indiska regeringen, och liksom och andra partimedlemmar, men även journalister, mänskliga rättighetsaktivister och vanliga människor, så flera tusen vanliga människor också. Så där är lite en Deutsche Welles rapport om hur känns det med gender perspective. The fear is always there. Anything could happen, especially in the rural areas where there have been reports of the army barging inside the houses. So they would prepare themselves with steel or copper utensils, and they would beat those so that they are able to create noise and people from around the neighborhood could come in. Arshi Kretschi is a Kashmiri researcher based in Delhi. She just returned from visiting her family at home and confirms reports that women there feel under threat. So there's a complete breakdown. You can't move out, you can't call up people to check what is happening. So no one knows what is happening.
on some evenings I could only assess if something was happening because the smell of the pepper gas would reach us. There's this sense of fear, obviously, among Kashmiri women because, you know, conflict affects men and women very differently and women become more vulnerable to sexual violence. A group of independent researchers recently visited Indian administered Kashmir and reported women saying they have been molested and harassed by Indian security forces. Journalists who have been on the ground have given similar reports. Indian forces have previously been accused of sexual assault in Kashmir. In February 1991, as India carried out a large military operation, soldiers allegedly raped more than 30 women in two villages. The Indian Army has always denied the allegations. But the UN report says that authorities continue to thwart attempts of the survivors to get justice. And that is a reality for Kashmiri women. It's not something that is a figment of their imagination. It has happened. It has happened to schoolgirls. It has happened to housewives. It has happened to them when they have been under crackdown. India and Pakistan have long fought over Kashmir, which is one of the most militarized zones in the world. Both administer parts of Kashmir, but each country claims the region in its entirety. When India took away the autonomous status of the part of Kashmir it administers at the beginning of August, protests erupted. Phone lines and internet have all been blocked since, making it impossible to reach anyone. A mandatory curfew was introduced, and armed Indian paramilitary forces have been manning the streets. So women are feeling under siege from the military industrial complex, from the military occupation, but also Indian masses as well, who are leaving no stone unturned to show the world that this is not integration, but this is annexation, this is conquering, this is very old school war-like situation where women aren't being treated as spoils of war. Some Indian politicians have been making sexist remarks about Kashmiri women. Kashmir has always been fetishized in the Indian imagination. If you look at the first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru, he would often liken Kashmir to a very beautiful woman who was coveted and who was, you know, wanted by everyone. Kashmiri women have always stood out because they're very well known for, you know, quote unquote, this very racist trope of being fair-skinned. And they have been seen as very beautiful. They have always been seen as something to be acquired and possessed. Indian men have increasingly shared this sentiment on social media since India scrapped Article 370, which gave Kashmir wide-ranging autonomy. मैं कह रहा दोस्तों करो तैयारी कश्मीर में भी होगी ससुराल तुम्हारी I feel very objectified. I feel like a piece of land that Indians were ready to buy, and it's like denying women their agency. Like I have a control over your body now. I have a control over your life now. You're my property now. They have released certain music videos which they call patriotic pop, which are basically talking about the way Indian men are very keen to go to Kashmir and do two things. Number one is buy land and number two is marry Kashmiri women. Exposed to all these music videos that basically tell me how I'm a commodity that Indian men fetish about. Every gaze makes me feel like a commodity to them now. Like this patriotic pop has been so widely appreciated, shared and liked by people online, you never know. You don't know who to trust anymore in India.
bara ett kort klipp bara för att få lite röster från Kashmir, men också som jag tycker polisen några liksom, viktiga några viktiga punkter att tänka på när vi pratar om Kashmir. Så det första är liksom det historiska våldet som är väldigt bekönat på olika sätt. Så vi kan se, vi ser hur i militariseringen som har hänt under de senaste 30 åren, ockupationen, att män och kvinnor är utsatta för våld på olika sätt. Så vi kan se att majoriteten av dödsoffren har varit män. Så män, i liksom den indiska kashmiriska diskursen, varenda kashmiriska man ses som en potentiell militant aktivist. Så män har varit måltavla för tortyr, försvinnanden, för mord. Inte bara i Kashmir utan också andra delar av Indien. Så även det finns många kashmiriska, en stor kashmirisk diaspora i andra delar av Indien, i Delhi, i Mumbai, som också som kan, ofta kan ha svårt att få jobb, kan arresteras av polisen, som utsatts för diskriminering på olika sätt. Och samtidigt så sexualiseras kashmiriska kvinnor, ses som liksom indisk property som liksom ska domineras, som ska kontrolleras. Så jag har sett flera massvåldtäkter av indiska armén, så en av de största var 1991, eller mest välkända, då mer än nästan 100 kvinnor från en by i norra Kashmir blev våldtagna över en natt av indiska armén, medan männen blev liksom satta åt sidan i en annan del av byn i Kunampurspura. Men samtidigt så vet vi faktiskt, vi har som inga direkta siffror på hur många som har våldtagits, utan för på grund av stigmatisering av sexuellt våld. Och i synnerhet i ett samhälle som också är till stor del baserat på patriarkala och heteronormativa normer, så ses också kvinnans ära och kvinnans sexualitet som är någonting som måste skyddas och någonting som liksom är en del av familjen. Så att om en kvinna blir våldtagen så är det väldigt stor, är det väldigt sällan som hon kan gå, som hon rapporterar det, på grund av att man inte vill skada familjens rykte eller sitt egna rykte, att om man är gift så skadar man sin mans rykte, eller om man inte är gift så finns det risk att man inte kan bli gift på grund av att man inte blivit våldtagen. Så här så vi har inte så mycket information om det här, men som vi vet från andra samhällen som har varit i krig och konflikt, så vet vi att såklart att sexuellt våld är väldigt vanligt som en metod inom krig. Men sen också just den här diskursen då om som Qureshi pratar om i videon, just det här som har nu blommat upp ännu mer sedan senaste månaderna. Men Kashmir har alltid haft den här haft ett, så att säga, ett rykte, eller var det liksom en symbol för paradiset på jorden inom indisk nationalism, och som har liksom varit liksom både en turistdestination, en destination för film och filmer och filmscen. Så och det är alltid som min kollega Natasha Cole pratar om, att liksom alltid Kashmir symboliseras som en vacker kvinna som ska skyddas, som ska liksom, som är liksom en property som Indien och Pakistan bråkar över och liksom har kämpat mot. Och artikel 370, en av delarna av den var att kashmiriska kvinnor, om de gifte sig med en icke-kashmirisk man,
så kunde inte de äga liksom land längre i Kashmir. Så det betyder, men nu när den har avskaffats, då nu betyder det att när om en kvinnisk kvinna gifter sig med en indisk man, så kan den indiska mannen då ha tillgång till land, mark i Kashmir. Så det är därför nu vi kan se det här nya nationalistiska, sexistiska, heteronormativa, kulturella yttranden kring att nu ska vi gifta oss, vi indiska män ska gifta oss med kashmiriska kvinnor, nu kan vi ta över. Och nu kan, så det var ju väldigt mycket, bara senaste månaderna, det var väldigt mycket, många sådana videor och tweets liksom kring det här väldigt sexistiska diskursen. Men sen samtidigt så är det också en annan diskurs som har helt plötsligt kan man säga kommit, och det är att det påpekats eller hävdats att artikel 270 har på något sätt gjort det svårt för kashmiriska LGBT eller HBTQ-personer på svenska, HBTQ-personer att de har inte kunnat uttrycka sig själva eller vara sig själva eller ha liksom sexuella rättigheter. Så det är också det finns en ny indisk homonationalistisk rörelse som säger att nu tack vare att artikel 270 avsagd så kan nu kashmiriska HBTQ-personer ha fått sina rättigheter. Och det här är såklart också, det här liksom som följer samma slags diskursiva metoder som Israel har fört gentemot Palestina, att se på oss, vi är så liberala, vi har rättigheter för HBTQ-personer, medan Palestina, de förtrycker sina HBTQ-personer, så därför är vi mycket bättre och vi är liksom del av den här liberala, västerländska, sexuella liksom frigörelsen. Och bara förra veckan så var det ett antifascistiskt event som hölls vid ett universitet i London där ett flertal kashmiriska och indiska och internationella forskare som arbetar med Kashmir och antifascism pratade, och det stormades av en grupp som kallade sig för Gays for Jammu Kashmir, som säger att nu ska vi föra in Kashmir i den här moderna västerländska liberala HBTQ-jämlikheten och frigöra Kashmir liksom från det här förtrycket. Och det är ganska intressant med tanke på att just det är samma, den här gruppen är liksom en del av regeringspartiet Indiens, Bharatiya Janata Partys, hindu-nationalistiska, fascistiska, högerpopulistiska rörelse. Så nu ser vi liksom ett annat fascistiskt, hindu-nationalistiskt land, grupp, använda liberala LGBT-argument för att justifiera en ockupation av Kashmir. Och det är såklart att de här grupperna har aldrig brytt sig om HBTQ-personers rättigheter tidigare och gör det egentligen inte heller, utan det liksom blir igen bara liksom ett propaganda, ett verktyg liksom för propaganda för att på något sätt för att skapa någon slags internationell solidaritet för Kashmir. Som har varit väldigt effektivt måste jag säga i Israel. Israel har verkligen lyckats etablera sig som ett gay-friendly tourist destination. Och kan tänka sig att Indien också försöker göra samma sak. Eventuellt. Så det är väldigt, väldigt viktigt tycker jag även att vi ifrågasätter när de här liberala västerländska diskurser används för fascistiska mål. Så till sist, jag ska inte prata så mycket längre, men jag tänkte också bara prata lite grann om internationella solidaritetsnätverk som har skapats
kring Kashmir. Det här är också såklart, det är en långgående historisk rörelse, men som vi arbetar väldigt hårt med att koppla ihop grupper, både i, som jobbar i Kashmir, i Indien, i Pakistan, i Storbritannien, i Sverige, i USA. Så det finns, kan säga, det är en stor rörelse som växte upp under bara de senaste månaderna var Stand With Kashmir, eller hashtag Stand With Kashmir, som var ett internationellt solidaritetsnätverk som skapades ganska spontant efter avskaffandet av 370. Men samtidigt så jag är med i en grupp som heter Kashmir Scholars Consultative Action Network, som är en grupp akademiker från olika delar av världen som arbetar med Kashmir. Och vi arbetar framförallt med att jobba med FN och FNs mänskliga rättighetskommission, UNOCHR, och polisa Kashmir, och framförallt arbeta med mänskliga rättigheter, men även med just det rättsliga kring gränserna, kring hur FNs säkerhetsråds resolutioner kring Kashmir som det varit några, så vi kan polisa det. Men samtidigt där finns det också, just nu pågår det en rörelse inom den pakistanska delen i Kashmir, där det är grupper som arbetar för en mer pan-kashmirisk solidaritet och pan-kashmiriska skapa en dialog och en konversation om hur den större Kashmir-regionen, den delen som var liksom styrd under Maharajan fram till 1947, hur den kan enas och hur man kan skapa solidaritet över gränserna. För den här line of control, eller kontrolllinjen som vi pratade om, som var gick mellan, den har inneburit att människor som bor på båda sina gränser har inte kunnat kommunicera med varandra. Och familjer, byar delades två, människor som inte träffade sina familjer på sin gränsen på 50-60 år. Och såklart nu med internet och moderna kommunikationsteknologi så har det såklart skapat möjlighet för solidaritet. Och så har vi Jammu & Kashmir TV, som också är ett stort initiativ för att föra människor samman, både från olika delar av Pakistan och Indien, och pakistanska Kashmir och indiska Kashmir, men även föra samman forskare, aktivister och journalister från olika delar av världen för att prata om Kashmir, och för att skapa den här dialogen om hur man kan, vad är det för sorts framtid vi kan se i Kashmir, hur kan vi tänka kring demokrati, mänskliga rättigheter, jämlikhet och, i ett Kashmir som inte är dominerat av Pakistan och Indiens egna nationalistiska agendor, kampanjer, och hur kan man skapa ett samhälle som är byggt på som de grundläggande idéerna kring solidaritet och mänskliga rättigheter som dominerade den tidiga kashmiriska frihetsrörelsen på 1940-talet, det glömde jag prata om, men att frihetsrörelsen som pågick under 1940-talet var väldigt inspirerad av en internationell socialism och solidaritetsrörelse, och så nu finns det rum för att tänka på hur kan man föra det manifestet som skrevs då in i dagens organiserande kring Kashmir. Och just det, tänka på hur viktigt det är med att bilda allianser med olika grupper, både grupper från olika ställen i olika delar av världen, men också olika politiska perspektiv, och inte låta homonationalistiska grupper ockupera diskursen, utan hur vi istället kan ha ett samtal som är baserat på idéer kring jämlikhet, på demokrati, frihet.
Så jag tänkte kanske sluta där och se om det är några som har några frågor eller någon kommentar. Ja, som du sa i början där så känns det som att du har försvunnit ur media och så. Men är liksom situationen likadan nu med de utgångsförbuden och att nätet är nedstängt och den situationen har inte förändrats någonting sedan de första medierapporteringen som kom ut? Ja, utgångsförbudet har lyfts delvis. Så det har lyfts sakta under de senaste månaderna skulle jag säga. Så att det började med att det lyftes i olika mindre städer på landsbygden och sen i vissa delar av de större städerna. Men samtidigt också så var det liksom den initiella mörkläggningen och avskaffandet av de här lagarna skapade sån ilska och frustration inom Kashmir så att folket engagerade sig i en spontan proteströrelse. Så både i protester, demonstrationer som videon visade, men även vad som kallas en strejk. Så att folk inte vägrade skicka sina barn till skolan och inte gå till jobbet och inte liksom stanna hemma. Så det är liksom, nu försöker regeringen och liksom, säga att det allting är normalt och allting är som vanligt. Men det pågår fortfarande en strejk och livet har inte, liksom, inte ett vanligt samhälle längre. Internet är tillbaka delvis i olika delar och det kommer och går också. Så det är inte alls. Det är inte alls normalt. Det är många politiker och journalister och aktivister som sitter fortfarande fängslade. Vissa sitter i Kashmir i olika fängelser och vissa har flygits till Delhi och i andra delar av Indien. Och just nu så pågår det ett flertal rättsfall kring vad som har hänt i Kashmir de senaste månaderna. Så advokater har ifrågasatt huruvida det var lagligt att häva 370 och 35a, men de har liksom, det har inte kommit någon vart än, men det pågår liksom ifrågasättande av vad som hände och vad, liksom det här beslutet som togs för 2 månader sedan. Men som sagt, sjukhus, att det liksom börjar bli brist på mediciner, sjukhuspersonal kan inte ta sig till jobbet, folk har inte, det är svårt att ta sig till sjukhusen för när det är vägspärrar eller det är utgångsbud och protester, så liksom det är liksom både en humanitär kris, hälsokris som pågår just nu också, som inte får så mycket medieutrymme längre. De som har blivit fängslade, hur justifierar Indien det? Hur säger de varför de är fängslade? Så det finns två speciella lagar. Det är public som finns i både i Kashmir och andra delar av Indien som också är liksom inom konflikt eller liksom i contested territories. De har en som heter Public Safety Act och en som heter Armed Forces Special Powers Act. Och de här lagarna ger indiska militären eller indiska polisen möjlighet att arrestera vem som helst så länge de kan vara liksom ett hot mot public safety. Så då liksom, det behövs inte ge så mycket mer argument än det. Än att de här är ett hot och sen kan man arresteras. Eller så kan man ge det också, som jag sa tidigare, också rätt att skjuta hårt mot någon. Så det har varit väldigt få. Det pågår en politiker blev fängslad på väg i Delhi. På väg mot USA för att studera. Han har liksom gjort en överklagan, men jag tror inte det kommer någon back heller. Så
Så det, liksom, det behövs, det är liksom, det behövs inga justification för det. För att de har de här lagarna som gör det liksom rättsligt möjligt. Sen såklart har det, och de här lagarna används om och om igen de senaste 30 åren för att hålla nere protester och demonstrationer, aktivister. Och så är det klart att det är grupper, mänskliga rättighetsaktivister, advokater som konstant har liksom tagit upp fall av mördade eller försvunna människor och liksom tagit det till rätten. Men oftast så kommer, det går som inte hela vägen, så någonstans tar det oftast stopp. Och det är väldigt få militärer eller poliser som har förts till rätta och blivit fällda för mord eller tortyr eller försvinnanden. Trots att de flesta vet vilka som har gjort det, det har funnits bevis. Men det har liksom inte gått hela vägen, så att säga. Jag ska vara där, det är från 90-tal till 15 augusti där år. Det var, vi ser det 20-50-30 000 i fängelse. Och sen efter 15 augusti till nu så det är det en roughly 13 000. Men vi vet inte, vi har ingen communication, det finns ingen internet, så det är inte lätt. Men det är två fact-finding mission har varit i Kashmir, så de är roughly, de säger det, 13 000. Så det är sånt här, det finns mingel. På grund av att det har varit så svårt för journalister att ta sig in, så det finns väldigt lite information nu på hur många som har blivit arresterade, det är liksom hur många som har blivit dödade, hur många som har blivit liksom försvunna, men det var rapporter om att militär har stormat in i människors hus, dragit ur liksom 12-13-åriga pojkar och dragit dem liksom till ett häkte någonstans, och familjen har inte sett dem fortfarande. Och andra, det var rapporter om att framförallt igen unga pojkar blev dödade, skjutna och eller drunknat, försvunna, you know, någonting sådant som fortfarande liksom utan någon, medan myndigheten då säger bara att nej, det var bara den personen bara drunknade i den floden. Så kan du berätta om det är EPDP om halvvirus? Ja, det kan jag. Ja. Så också som jag sa så är det flera tusen, vi vet inte exakt hur många, men vissa siffror som jag läser 8-10 000 män har försvunnit, framförallt män har försvunnit de senaste 30 åren. Så och det här skapar ju också som är i ett samhälle där giftermål och familjen är en central social institution. Så om en man som är gift försvinner, så skapar det här då en väldigt svår situation för han fru eller änka. För enligt islamsk lag så är inte de skilda om mannen försvinner, och det finns inget dödscertifikat, så hon är inte heller en änka och kan gifta om sig, utan det blir liksom vad som kallas i Kashmir en half widow, en halv änka. För att alla vet att mannen förmodligen är död, men det finns inget bevis på att han är död. Så en av dem, en kvinna som heter Parvina Ahangar, hennes son försvann. Och så hon började gå runt till polisstationer, det här var på 90-talet, och liksom söka på sin son. Hon började prata med andra kvinnor som förlorat sin son eller förlorat sina män som har försvunnit, och hon skapade en organisation som heter Association for Parents of Disappeared Persons, så APDP. Och de har jobbat nu i 20 år snart kring att arbeta för att hitta försvunna personer och för att liksom för att skapa uppmärksamhet kring situationen. Så de följer ett ganska traditionellt feministiskt mönster, att de samlas en gång i månaden i en park i centrala Kina, där de har bilder på sina förlorade söner eller män, och håller en tyst protest
så som i samma som Madres de la Plaza de Mayo i Argentina och Women in Black i Jugoslavien och Israel. Så det är liksom Pervina har liksom också blivit en av symbolerna för kashmiriska frihetsrörelsen och för liksom en feministisk rörelse. Och hon fick ett väldigt prestigefullt pris i Norge för 2 år sedan, var det väl? Ja, 2 år sedan. Ja. Tillsammans med en annan mänsklighetsaktivist, Parvez Imroz, som leder en organisation som heter Jammu and Kashmir Coalition of Civil Society, som arbetar både för försvunna människor men även för tortyroffer, mänskliga rättigheter. Och om ni är intresserade att läsa lite mer kan ni bara googla på JKCCS, Jammu and Kashmir Coalition of Civil Society. De har liksom, de publicerar rapporter om tortyr, om försvinnanden, om massgravar som har funnits, som har hittats olika delar av Kashmir. Så det är liksom är väldigt mycket viktigt arbete för att polisa situationen där. Okej, om vi inte har några fler frågor så kanske vi ska avsluta där. Ja. Så. Tack så mycket för att ni kom.